Hejsan. Idag tänkte jag göra ett shaker ATC. Och jag tänkte faktiskt använda mig av Tim Holtz och Cissick Tinlitz. Och denna heter Mixed Media. Där är numret. Och den jag tänkte använda är den. Så har jag skurit ut en bit av mitt papper som är nästan 2,5 x 3,5. Jag ska sätta det här på ett svart papper bakom. Så en aning mindre ett ATC. Och då tänkte jag stansa ut. Där tänkte jag stansa ut. Men som ni ser så fortsätter den ut och då kommer den till kapa kanten där, så det vill jag ju inte. Men då finns det ett litet knep. Jag ska bara först sätta dit den här så. Där är någonting. Så sätter vi det där också så jag får en liten kant. Så.
runt om ritade jag med en guldpenna. Jag tycker att det brukar bli fint. Och sen tog jag en svart penna och drog lite här bara för att rama in själva utstansandet så det skulle synas mer. Och sen har jag då en bit svart kardstock som jag ska sätta denna på. Så ser ju här lite tomt ut. Så jag tänkte att här kunde man ju sätta lite kugghjul. Jag låter det ligga på Sigge så länge. Så. Och då tror jag att jag tycker att det här är färdigt. Sen har jag faktiskt gjort ett sånt här litet ATC till. För jag hittade ett papper bland mina tillskurna till ATC som gick i de här färgerna. Och där använde jag en annan. Den tog jag till det kortet. Men annars är det samma. Här satte jag där lite blommor och sånt. Så blir det. Då är jag nöjd med mina ATC. Jag har fortfarande lite av mitt bakgrundspapper kvar. Så min plan är att försöka hinna göra något projekt till i alla fall. Och blir det inte nu i helgen med hashtag-eventet så gör jag det lite senare. Tack för mig. Hejdå!